Welcome, Fickers. Here you can see a glance of one of the few chopper events 2020. 50 plus bikes touring southern Sweden, showing up the best with friends from both Sweden and in fact a couple of guys from Belgium, Germany and Holland. So enjoy the Swedish wilderness and these crazy bikers and bikes, and see them next year on Fücker 10, absolutely best biker event in the world, believe me, because I am the sheriff. He's out. Han har nagelfil, sen så är han nagellack om du drar ut den där. Men klipper han i Norrlands guldplåta? Ja, du har ju mat. Ta kniven först och hugga om skiten. Vad är det ska göra då? High-tech för någonting? Det här kommer gå hur bra som helst. Du ska inte om sig då, Bengt. Jag har inte mat. Men det här går ju hugget. Det innebär att det kommer att vara världens mäktigaste duo. Kan vi ta en bättre burk som inte är ihopknäcklad? Som inte är noll. Det ska ju vara en tomburk där som inte är ihopknäcklad. Det känns fel. Åka 20 mil i fel håll och sådana lite annat. Ja, det är en bit. Nu jävlar! Är det du? Men du, Robin din burk, den har ju spruckit där, vet du. Ingen av. Svetsen nu. Always a photo. Ja, men jag har säkert under med, eller? Ja, ni ser ju. Den är ju. Ja, det är ju. Ja, det blir kameran. Under den igen. Men du ska då titta på den, för den kommer ju antagligen spricka under också. Han är du som har tappat din kondom. Ja, så är det bra. Det är fan mäktigt. Dennis? Mm. Kan du mata mig med Kira? Han var hemma hos mig, men han sa fan ingenting och jag hade ett riktigt fett. Dennis skulle ha sagt något. Nej, mot mig. Jag tror tack. Vem? Vem? Ja. Du? Ja. Jag hörde att du var osmäktig. Är det den gamla du har modifierat, eller? Jag hörde att du var klubbmäktig för det här helgen på Kira. Ja, den är rosa menar du? Ja. Den där är kvar också. Ja, du är med på alla mina filmer ju. Det har du sett, hoppas jag. Ja, men du, vem fan är det med sig Aurora? Ja. Va? Ja. Du official sponsor. Jag hann aldrig dricka kajer. Nu jävlar. Vad fan är det som har fimpat där i? Det går inte. Uff. Jag kommer aldrig hålla. Du tog en prinsburk istället. Ja, det får fan göra. En fimp till där liden på. Gör det hela näven, vet du. Mr. Please. It's fixable, Mr.
Fan, är en kolaburk eller ölburk? Fast alla är ju organiska. Ja, vänta. Han är ju helt knullad här. Vad tror du får göra nu? Ja, ni va? Nej, vänta. Gå inte lossa mer. Nej. Vi har bara rätt upp mot vägen. Man kunde nog Jävla skit! Hög, hög! Nej, det går inte, det går inte. Det är jättejobbigt att gå. En gång till, nej! Oj!
fan, lugna, detta händer. Och så han körde in i ingången där, han klarade inte ingången. The man, the myth,